Uppgift nummer 36. För vilka värden på konstanten AB gäller det att funktionen f av x, vi skriver där, f av x, är lika med ax upphöjt till 2, adderat med b subtraherat med 3x. Har ett lokalt maximum för x är lika med 0. Ja, då kan vi konstatera att den här är en kvadrat. Så har vi f prim av x kanske, kan vi titta. Så har vi 2ax addera med b subtraherat med 3. Och vi skulle göra den att det skulle vara maximi när x är lika med 0. Så har vi 2ax addera med b minus 3 är lika med 0. Och x är när x är lika med 0 också. Så kan vi använda 2a gånger 0. Addera med b minus 3 är lika med 0. Så b måste vara 3. Okej. Därför att om vi adderar båda led med 3. Med 3. Så b är lika med 3. Och det här är 0. Och då, kom ihåg att en andra gradsfunktion har två bara. Antingen vi har en sån. Eller en sån. Alltså vi har maximi där eller minimi. Vi kan välja mellan dem bara. Men vem som bestämmer om det är maximi eller minimi, den här är A. Så A måste vara mindre än 0. Det får inte vara 0. Det får inte vara positiv. Därför att om det är positiv så får vi en minimi istället. Den här första där. Har vi negativ där så får vi en maximi. Så A måste vara större, mindre än 0.